Mina damer och herrar, polis 2. Men, tänd ljuset. Ja, men vad i helvete? Tänd ljuset. Ja, men nu får för fan vara nog. Vad är frågan om? Ja, men... Okej, så ljuset är nu tänt och jag tänker inte vänta längre. Jag tänker helt enkelt starta ett nytt spel och vi är spaningsledare. För er som har följt den här kanalen så vet ni att jag har spelat Polis 2 två gånger tidigare. En gång så laddade jag upp en video på ungefär 90 minuter som jag aldrig slutförde. Den andra gången slutförde jag spelet, men då hade jag bara repiga skivor. Så ljudet blev fullständigt kast. Men som ni hör här, jag lyckades hitta en inplastad ny kopia av spelet och hittills verkar inte ljudet ge mig några som helst problem. Så vi sätter igång direkt. Hej, kom fram här. Bra att du kunde komma så snabbt. En arm hittades i morse i Mälaren av en fritidsfiskare. Vi vet ännu inte om brott föreligger, men det är bäst att ta det säkra för det osäkra. Dragningen är igång där ute och jag har precis satt ihop ett team åt dig. Nu är du som leder utredningen. Jag hoppas att du inte gör mig besviken. God morgon. Vi har fått in ett misstänkt mordfall och vi vill att du ska sköta utredningen. Varför då? Du måste gripa gärningsmannen inom 4 veckor, annars tvingas vi lägga ner utredningen. För att få bevis nog för åtal ska alla 3 lamporna i mordpusslet tändas på punkterna fyndet, brottet, döden och gärningsmannen. Detta så att advokat Adam Bengte, eller vad han nu heter, inte ska kunna protestera allt för mycket mot vad vi har samlat ihop för bevis. Ditt jobb är att sätta dit dina poliser i arbete genom att placera dem på de platser, föremål och personer du vill undersöka. Personerna är specialutbildade och kan utföra olika uppgifter. De är alltså inte som YB Södermalm. Tänk då på att sätta samman ett bra team varje morgon med de kompetenser du behöver. Slutligen, ett litet tips. Man finner oftast mördaren i offrets nära bekantskapskrets. Lycka till! Och då har vi Daniella som just nu håller på och utforskar armen där borta. Vi kan också snabba upp lite, men det behöver vi inte göra, utan vi tar en titt på anmälan här. Anmälan upptagen av polismyndighet. Det står bara lite fritext om att de har hittat en arm nära Tappsund hamn i Ekerö. Anmälade är Ragnar Norberg som hade hittat en människoarm i sitt nät. Han tog med poliserna i sin båt och visade dem vart fyndet ägde rum. Undersökningen är klar och vi ska nu sätta teknisk undersökning på de föremål som hittades på armen, nämligen nagellack och ring. Vi kan också sätta en inre span på att se om någon har rapporterat att de har förlorat en arm på något vis.
Det brukar väl egentligen inte vara så att folk bara förlorar armar lite hit och dit. Så man tycker ju att om någon har förlorat en arm så kanske de har sagt det eller rapporterat det på något vis. Så vi skyndar på det hela lite till. Redo. Färdig. Som du ser så upphör försnabbningen av spelet så fort som någonting är klart. Vi sätter också inre span på att spana på ringen, därför att ringen är antagligen det som är mest troligt. Armen har inga speciella kännetecken, såsom tatueringar eller är. Ingen anmälan angående en förlorad arm har inkommit från landets sjukhus. Det hade varit lite roligt om sjukhusen hade skickat in någon sånt, bara liksom, ja, men vi har förlorat en arm. Det är inte... Och teknisk undersökning av nagellacket. Nagellacket är en ungdomlig modell, nyligen påmålat, hade inga skador förutom de orsakade av vattnet. Den tekniska undersökningen av ringen är också klar, men Erik söker mig. Du, vi kanske skulle kunna göra ett fingeravtryck och se om personen finns med i något register. Ja, man vet ju aldrig, men det kan ju vara värt ett försök. Har vi inte redan gjort det? Det känns som att vi borde ha gjort det vid det här laget. Men Erik håller i alla fall på det och han har tydligen slutat söka ringen på grund av det. Och då finns det inte så mycket för oss att göra, men jag kan misstänka att den där armen och dess fingeravtryck inte finns i något register. Då är jag ledig. Fingeravtrycktag, bra, då sätter vi tillbaka dig på ringen. Fingeravtrycket från den påträffade armen matchade inga kända avtryck i våra register. Således tillhör den påträffade armen ingen av polisens känd person. Daniela söker oss. Du har väl inte glömt att jag är ledig imorgon? Jag tänkte bara påminna dig. Bra att du... Trevlig midsommar då. Du vet om att... Man ska inte säga trevlig någonting i den sortens yrken. Det brukar bara slå tillbaka på folk. Så, vi fortsätter väl med att ta en titt på vart den där ringen kommer ifrån. Det börjar bli sent, så... Då återgår jag. Bra, du får inte gå hem. Du ser till att få en inre spaning på det där nagellacket omedelbart. Jag vet, otacksam uppgift att få på övertid, men... What the hell? Sätt igång. Do it! Do it now! Ringen kommer från butiken Nyckelsmycken som ligger på Skånegatan 3 på Södermalm. Ingen av expediterna kan minnas vem som köpte en sådan ring som offret bar. Det kom så många kunder och den försvann ur sortimentet redan i mars. Och nu har alla gått hem utom stackars Erik som vi satte på att spåra ett nagellack. Nagellacket säljs på butikskedjorna Hennes & Mauritz och Åhléns sminkavdelningar. Har sålts i ungefär 4500 exemplar den senaste månaderna och finns att köpa i 28 affärer i Stockholmsområdet. Det låter inte som att vi kommer någon vart på den punkten. Vi kör tekniker, tekniker, ytterspan, innespan. Synd, vi har egentligen ingenting alls att... Nu kallade jag in Daniela, trots att Daniela skulle vara ledig. Problemet är att det finns inte så mycket mer att söka på. Vi skulle i och för sig kunna skicka dit Mark. Tips angående kniv. Dragningsresultat från fyndplatsen. En kniv har påträffats av polisens dykare. Fyndet gjordes utanför Kungshatt i närheten av platsen för det tidigare fyndet. Det låg på 3,12 meters djup. Dykaren upplever att det... uppger att det inte verkligen legat på marken länge. Okej, Daniela, varsågod, kniv, kör! Okej, så vi har egentligen inte fått någonting nytt om smyckesaffären. Det väntade jag mig kanske inte, men... Så vi sätter Karina på att kolla kniven. Sätt igång spaning. Kniven är modell CK90 kökskniv. Jag misstänker att vi kan ha mordvapnet här. Om det nu är ett mord då.
Skaftet är i trä, kniven är en kraftig kökskniv. Vid närmare undersökning av knivskaftet upptäcktes ett fingeravtryck matchande pekfingret på den påträffade armen. Utöver det hittades ett antal oidentifierade avtryck. Nej, men det kör vi på. Okej, men då har vi... Då har vi inte så mycket mer att göra här. Alltså kniv, nagellack, ring, arm. Polischefen söker mig. Ja du, det här ser ut att kunna bli en midsommar att minnas. En kropp har hittats i närheten av Mälarhöjdsbadet. Och kroppen råkar sakna en av sina armar. Jag tror det är bäst att du tar dig ut så fort som möjligt till fyndplatsen. Daniela är redan inkallad från sin ledighet. Hon är nog där. Ha en trevlig helg då. Ganska exakt. Hör du, inga plåtar för en teknisk ja, men en liten. Nej, du får inte ta den igen. Ja, men du har inga andra uppgifter att lämna. Ja, okej, så mycket kan jag säga att det handlar om en kvinna. Okej. Inte däråt. Det är lugnt. Okej, då har vi en hel del mer att ta itu med. Vi kan sätta en undersökning av Mälarhöjdsbadet. Det är lite intressant att höra Mälarhöjdsbadet. Jag har varit där flera gånger. Sopsäck får också ta... Eller, ja. Jag tror en obduktion får gå före faktiskt. Så sätter vi inre span på att kolla om sopsäcken möjligtvis kan spåras någonstans. Så där, då är det väl bara att få skynda på saker lite. Färdig. Undersökningen av Mälarhöjdsbadet är klart. Kroppen upptäcktes i ett område som normalt inte används av badande eftersom det är så rikligt med alger. Inga fynd kopplade till utredningen. Obduktion. Fredagen den 1999 påbörjades av proppens skick talar för att döden inträffat någon gång mellan den 8 juni och den 15 juni samt att den har legat i vatten minst 10 och högst 17 dagar. Kvinnans ålder uppskattas till 30-38 år. Kroppen saknade helt kläder vid fyndtillfället. Den arm som hittades den 24 juni mellan konstateras tillhöra kroppen. Den här undersökta kroppen och den tidigare obducerade armen tyder på, med hänsyn till platserna för fyndet, att armen skilts från kroppen efter att den placerats i vattnet, troligtvis av ett propellerblad. Svullnad på bakhuvudets högra del, 4, sprucken, mycket spår av misshandel här, troligen skärsår, inre skador på njurar och lever, fraktur, hjärtat punkterat av spetsigt föremål. Skadorna har tillfogats offret i nära samband med dödstillfället. Vid obduktionsundersökningen framkom att så som huvuddödsorsak är att betrakta de påvisade skadorna på hjärtat som vid skadetillfället omedelbart slutat att fungera. Att offret sålunda avlidit i sitna, det vill säga som direkt följd av de vid obduktionsundersökningen påvisade skadorna. Kroppens övriga skador kan även på längre sikt ha orsakat ett dödsfall. Skadebilderna anger klart att skadorna inte har tillkommit i samband med någon form av olyckshändelse eller att de skulle varit självförvållande, utan att de tillfogats av en annan person. SR på
Ja, sopsäcken säljs till Storstockholms avfallshantering AB till större kunder. Den går inte att köpa i butik. Då tar vi en tekniker, två... förlåt, vi tar en... Och så tar vi sådär. Vi tar bort Bea för tillfället. Jag vill ha lite symmetri här, så... Sådär, kör vi. Teknisk undersökning på sopsäck då. Bra. Och då sätter vi igång och går till relationskartan här. Då kan vi kan göra en slagning på killen som hittade kroppen. Här har vi då mordpusslet. Så fyndet är bevisligen. Döden är bara troligen. Brottet har vi ingenting om. Och gärningsman har vi ingenting om. Ja. Ett vasst föremål har rivit upp ett stort hål i säcken. Ingenting inne i säcken kan ha orsakat skadorna på plasten. På säckens utsida återfanns ett antal textilfibrer vars ursprung inte går att säkerställa. Här har vi alltså den. Kropp, sopsäck. Känns som att vi borde göra någonting mer här. Han bor i Bromma. Yes, och vi har redan haft en teknisk undersökning. Och att lägga stället under bevakning känns inte som att det kommer ge någonting heller. Det här är lite av problemet med polis 2. Man får ibland helt enkelt bara vänta på att någonting händer. Så vi snabbar på det här lite, så får vi se om någon söker oss och ger ett förslag på vad vi behöver sätta igång med. Erik söker mig. Där har vi det. Vi har fått en gissning på ålder nu. Vi kanske borde köra våra uppgifter mot registret för saknade. Vad säger du? Alltså att ni inte redan gjort det är lite förvånande. Känns som att det borde vara det första man kollade efter att man fick en gissning på ålder, men vi får se. Jag har kört uppgifterna från obduktionen mot registret för saknade. Och jag har fått in tre träffar. En är väldigt intressant. En Eva Larsson från Stockholm. Vi borde ordna fram hennes tandkort, så ser vi om det är hennes kropp jag hittat. Okej, då plockar vi fram hennes tandkort då. Den försvunna Eva Larssons tandplåtar överensstämmer med tandplåtarna från kroppen som påträffades vid Mälarhöjdsbadet. Härmed kan vi fastställa en identitet på offret. Nu ska vi bara se till att få en slagning på offret så fort som möjligt, så att vi får den gjord. Tisdag den 15 juni 1999 anmälde Anita Larsson sin dotter Eva Larsson försvunnen på Hagsätra polisstation. Senaste Anita Larsson hade kontakt med dottern var på kvällen den 10 juni. Eva Larsson beskrivs av modern som ansvarsfull och ordningsam. Hon uppger också till polisassistent att Eva Larsson hade talat om att åka bort på en mansbekant med semester. Men hon hade då lovat sin mor att ringa och berätta om så var fallet. Då Anita Larsson har ledgångsreumatism och måste ha hjälp. Normalt sett hjälper dottern henne, men skulle hon resa bort så måste modern få hjälp av någon annan. Okej, så vi fortsätter helt enkelt slagningen. Slagningen är klar. Larsson, Eva. Personnummer, adress, ålder 35, ingen körkort, inget fordon, passfråga utfärdat 95, inga anmärkningar i brottsregistret, lärare, frånskild från Lars Olsson, mor Anita Larsson, född Lindqvist, far Bo Larsson, avliden. Och syskon Tommy Larsson. Vi kommer att få göra en hel del slagningar här, så vi fortsätter med starkt fokus på inre span. Så vi slår helt enkelt på
närmaste familjen då. Så Anita Larsson och Tommy Larsson först. Vi kanske också ska skicka någon som gör en undersökning av Evas bostad. Så, undersökningen av bostaden är igång. Rudholmsskolan, där hon jobbade. Undersökning av... Då skickar vi henne till arbetsplatsen då. Beskrivning. Hyresrätt, två rum och kök, 52 kvadratmeter. Nästan någonting liknande det jag själv skulle vilja ha faktiskt. Lägenheten är välstädad och prydligt inredd. Fotografier togs på interiören. Det fingeravtryck som gick att spåra var från lägenhetsinnehavaren. Det fanns meddelanden på telefonsvararen. Bandet beslagtogs och materialet kan undersökas närmare. I övrigt fanns inget av intresse för utredningen. Får se vad Erik säger då. Jag ville bara titta in och säga hej. Jag var sjuk igår. Jag hade ont i magen. Ja, men det är okej nu i alla fall. Jag ville bara säga det. Du var på jobbet igår. Varför var du på jobbet när du var sjuk? Herregud, social distancing människa. Larsson, Tommy, broder. Inget brottsregister. 2 månaders fängelse för olaga intrång. 6 månaders fängelse för narkotikainnehav. Arbetslös sedan 93, senast anställd på 7-Eleven AB. Syskon, allting sånt. Slagning på Anita Larsson. Finns inte i brottsregistret. Utöver förtidspensionär, senast anställd på Högdalen centrum för äldrevård. Vi skulle egentligen behöva... Vi sätter en inre spanare på slagning på bandet. Och vi sätter en inre spanare på ex-maken. Så Daniela undersöker Rudholmsskolan. Undersökningen i Rudholmsskolan är klar. Vid samtal med skolans rektor Göran Engblom framkom att det föregående kväll var ett inbrott på skolan. Rektorn var av åsikten av att det rörde sig om ett pojkstreck och ingenting saknades. Bara för att vår yttre spaning ska få lite att göra så sätter vi dem på att spana lite på det där stället. Men jag tror inte att det kommer ge någonting. Så vi skyndar på saker och ting. Vi sätter Daniela på att undersöka telefonsvararen. Slagning på Lars Olsson. Brottsregister, indraget körkort, rattfylleri. Polisanmäld 97 för hustrumisshandel. Utredningen nedlagd på hustruns begäran. Relationskarta, mordpussel. Hustrumisshandel, va? Då sätter vi dig som trolig gärningsman. Vi har inte ens uppnått troligen. Men polisanmäld för misshandel av offret, motiv saknas. Offrets mor Anita Larsson uppger att hon köpte telefonsvararen 1993 på varuhuset B och vet var en julklapp till Eva Larsson som använt den sedan dess. Yes, relationskarta kan vi ta ännu en titt på. Pia Lindgren kan vi göra en slagning på. Göran Engblom kan vi göra en slagning på så länge. Viktigt är att vi inte lämnar någonting som... Yes. Så får vi helt enkelt se vart vi kommer med allt det här.
Några barn spelade basket på skolgården. Några andra människor syntes inte till. Hepp, vi kan faktiskt passa på att spara spelet också. Så där, så ser vi till att faktiskt ha spelet sparat också. Teknisk undersökning är klar. Meddelande av telefonmeddelande. Ja, jag är här. Jag är på skolan fredag förmiddag. Jag skulle vilja prata med dig och jag tänkte att du kunde komma hit idag så kan du ringa mig på kontoret. Hello, det är fredag kväll. Jag skulle höra om vi skulle gå. Hej gumman, det är jag. Du har inte hört av dig. Har du sommarlov? Fan vad skönt. Eva, nu vill jag att du ringer mig genast. Det är jag igen. Det här är inte likt dig. Jag förstår inte varför du inte ringer. Hej gumman, det är jag. Nu har jag hört nu är stund. Alltså jag frågar att du blir kvar hemma. Kan du inte ringa? Här ska vi ha lite hjälp av dig. Ringer du med? Där är Anita. Nu har du inte vi så mycket röstprover här dessvärre. Så vi har inte så mycket att jämföra med på den punkten. Engblom Göran. Obetald p-bord från 99, summa runt 1000 lapp. Då tycker jag att vi helt enkelt sonika kallar in Anita på förhör. Polischefen söker mig. Producenten för Efterlyst ringde mig idag. De tänker ta upp fallet igen i kvällens program. Inte vet jag om det kommer igenåt, men ett annat tips kanske kommer in. Här på Mälarhöjdsbadet strax söder om Stockholm så gjorde en 12-årig pojke ett makabert fynd på midsommarafton. Han hittade en plastsäck nere vid strandkanten där, en plastsäck som innehöll en kvinnokropp. Det visade sig att kroppen tillhörde den 34-årige mellanstadielärarinnan Eva Larsson som varit försvunnen i 2 veckor. Och en bit härifrån vid ön Kungshatt så hittades Eva Larssons högerarm dagen före midsommarafton den 24 juni. Det var en fiskare som fick upp armen i ett nät. Polisen tror att Eva Larsson bragts om livet med den här kniven som hittades av polisens dykare. Mordet på Eva Larsson är en gåta. Hon var en stillsam mellanstadielärare som brann för flyktingbarn. Och hennes dröm var att starta en specialklass där man tog hänsyn till flyktingbarns speciella behov. Den här klassen skulle starta nu till höstterminen. Men nu blir Eva Larssons dröm aldrig sann. Polisen vädjar nu om allmänhetens hjälp att lösa mordet på Eva Larsson. Är det någon som har några upplysningar om hennes sista dagar i livet? Eller någon som gjort några andra iakttagelser som kan sättas i samband med mordet? Framförallt är polisen intresserad av iakttagelser kring vattnen runt ön Kungshatt i Mälaren mellan den 7 och 14. Polisen behöver också hjälp att identifiera den här ringen som satt på Eva Larssons högra ringfinger. Och när kroppen hittades så var hennes naglar målade i silvermetallik. Har ni några upplysningar om mordet på Eva Larsson? Ring Efterlyst. Då tycker jag att vi sparar och så struntar vi i att göra mer för den här gången. Och så kommer vi att fortsätta med Polis 2 vid ett lite senare tillfälle. Och jag hoppas att ni är med även då.